Hej och välkommen, det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom ett exempelprov i matematik 1b. Jag ska börja med del b, så jag ska gå igenom alla uppgifter från ettan till slutet av del d då. Så häng med, vi hoppas att du har nytta av dessa videoklipp som jag ska göra. Jag kommer att göra. Ska vi börja med uppgift nummer ett då? Frågan är vilken förändringsfaktor innebär en prissänkning med 40%? Det var den frågan. Då har vi ju från 100% och den sänker vi med 40%. Då har vi 60% eller 0,60. Så 0,60 skulle jag skriva där.